Nipton, de lab 66 y primtals facturer, så har vi ADA, här 66, delar vi upp den i 11 och 6, så har vi 3 och 2, så kan vi skriva 11 multiplicera med 3 multiplicera med 2. Det är det, 66. Och 11 är primtal redan. I B då, vilka positiva tal är 66 delbart med förutom 1 och 66? 66 kan vi också, om vi dividerar, om vi använder 3 så har vi 22 och 3 där också. 66. Eller 66 kan man faktorisera med, inte dela, med, faktorisera med 33 och 2. Som ni ser här är att jag kan multiplicera 11 och 33. 11 och 3, det blir 33 multiplicera med 2. Så jag kan ha även den här 66. Om jag ska faktorisera kan jag ha också 33 och 2. Eller 22 och 3. Så det som du, för att svara på de frågorna då i B, så har vi i A det här är bara det svaret. Men för att svara på de frågorna, den frågan i B, så har vi 66 kan är delbart med 33. Och sen har vi 22. Och sen har vi 11. Och sen har vi 3. Och sen 2. Alla de fyra tal kan vi dividera 66 med.